blå bana nu då? Är det två? Ja, Albatrossen. Ja. Jag ska ha lite mer fart. Men nej. Thomas vägen. Oj. Ingen Thomas. Där kommer han. Kommer Thomas där uppe snart. Hur går det Thomas? Kan inte prata. Det var lite mindre antal folk på den här. Andra bakom.
Wow! Han flyger! Ja, visst. Vi hänger på rejken. Så det, ja lite kanske.